matchens första hörna. Den kommer från vänster i matchminut nummer 3. Skottet i mål! Det är Filip Lindqvist som smäller in den där vänsterhörnan direkt och ger gästerna ledningen. Där ser man. Svensson droppar in Filip Fransson som också kan skjuta! Filip Fransson sätter 2-0. Och här ser man tydligt också att här faller Katrineholm ihop. Jag vet inte varför, men de hamnar i knät direkt. Är det någonting annat än vad vi har varit vana vid på sistone? Här kommer gästerna på nytt. Skottet i mål och det är 3-0 och det är väl Jonathan Svensson som smäller upp den där i högervinkeln. Ja. Lyftet mot Linus Doktare. Går fram. Doktare kan reducera kanske. Linus Doktare gör mål och då är Katrineholm på tavlan. Kanske den energiinjektion som hemmalaget behövde. Lyftet mot Linus Doktare. Går fram. Doktare kan reducera kanske. Linus Doktare gör mål och då är Katrineholm på tavlan. Kanske den energiinjektion som hemmalaget behövde. Det är över 10 i snitt. Och här kan Linus Doktare kanske göra mål igen av Linus Doktare! Ja. Och den här gången vill Hemmerleinen som sätter den på djupet. Danielsson, Hemmalibron var väldigt ensam där ute. Det kanske kommer ett läge ändå. Det kanske kommer ett läge ändå. För Linus Doktare som gör hattrickskytt. Han har ju ett ruggigt skott från höger och ett äkta hattrick fick vi se nu då. Ett äkta. Danielsson, Hemmalibron var väldigt ensam där ute. Det kanske kommer ett läge ändå. Det kanske kommer ett läge ändå. För Linus Doktare som gör hattrickskytt. Han har ju ett ruggigt skott från höger och ett äkta hattrick fick vi se nu då. Ett äkta. Svensson. Jonathan Svensson hela vägen in i straffområdet. Ja, han sitter. Ja, den sitter faktiskt. Ja. Jag ser ärligt talat inte riktigt. Nej, men då han går ut, han dribblar igenom. Tar det här. Utmanar in i straffområdet. Får inte med sig bollen och det är öppet på bort och där är Gustav Mattsson. Nej, men tar det här. Utmanar in i straffområdet. Får inte med sig bollen och det är öppet på bort och där är Gustav Mattsson. Nej, men sätter ut. Här skott. Och då är det mål igen. Då är det 5-4 Åby. Och det är återigen Filip Lindqvist som visar att han har en vänsterbössa. Och Gustav Doktare gör en liten dallas och får med sig den där och gör mål. Gustav Doktare med en väldigt vacker aktion. Och Gustav Doktare gör en liten dallas och får med sig den där och gör mål. Gustav Doktare med en väldigt vacker aktion. Ja. Niklas Eriksson finns ute till höger. Gustav Doktare kan utmana själv. Gustav Doktare. Ja. Får in den där och för första gången i matchen leder hemmalaget. Ja, det. Niklas Eriksson finns ute till höger. Gustav Doktare kan utmana själv. Gustav Doktare. Ja. Får in den där och för första gången i matchen leder hemmalaget. Ja, det. Får tillbaka bollen Victor Lindahl. Här kan det komma ett läge att göra 6-6. Ja, eller? Nej. Det. Som Filip Fransson ska skjuta för 6-6. Fransson i mål. Och det är kvitterat det sista som händer i den första halvleken. Och utandning. Ja. Vad hör när man är uppe i nu? Blir en variant som ser misslyckad ut tänkte jag säga, men Filip Fransson kan skjuta från vänster oavsett var, när och hur, och den där smäller upp i taket. Jag hör när man är uppe i nu. Blir en variant som ser misslyckad ut tänkte jag säga, men Filip Fransson kan skjuta från vänster oavsett var, när och hur, och den där smäller upp i taket. Kan Katrineholm vinna boll? Här är Niklas Eriksson på frammarsch. Eriksson har ett högerskott. Och returen är lös. Och var är bollen? Den är i mål. Den är mål. Det är väl. Kan Katrineholm vinna boll? Här är Niklas Eriksson på frammarsch. Eriksson har ett högerskott. Och returen är lös. Och var är bollen? Den är i mål. Den är mål. Det är väl. Svensson Fransson. Längst bak Gustav Wallin. Den går långt bak, den går på Fransson och den går i mål! Ja, Fransson får man inte släppa.
Och då har Filip Fransson gjort 3 i den här matchen. Lin Svensson Fransson. Längst bak Gustav Wallin. Den går långt bak. Den går på Fransson och den går i mål. Ja, Fransson får man inte släppa. Och då har Filip Fransson gjort 3 i den här matchen.